Skott kommer! Tack för det. Ja, då går vi vidare. Nästa sak att göra idag. Ja, som ni såg i förra klippet så fick vi de här på lastbil då. Nu har vi egentligen fått dem uppställda här ute på en betongplatta. Vi har kopplat in rören som går hela vägen in då till vårt värmepumpsrum där vi har all funktionalitet kring kylan samlad innan det skickas ut i datacenter. Det här kommer då vara våra backup kylmaskiner. Så när vi får problem med fjärrvärmen, vattnet där eller maskinen eller har service underhåll så kommer de här kicka igång och ta över hela lasten. Så att vi har på så sätt en ganska bra redundans ifall någonting skulle hända. Ja, här har vi våra värmepumpar. Det är två stycken maskiner från finska Oilo. Så att de är ganska enkla på utsidan. Står i två fina lådor. Men om man öppnar upp de här så ser man att det är lite mer maskineri på insidan. Vi har totalt fyra stycken kompressorer i den här maskinen. Fyra mindre och i den maskinen har vi större kompressorer. Så att de kan jobba på olika effekttal och sådär. I och med att du är i en låda med en väldigt skön ljuddämpning här så får du väldigt tyst i rummet jämfört med andra värmepumpstillverkare. Ja, det är väldigt mycket som händer här runt omkring bygget idag. Vi har nämligen planerat att driftsätta vår högspänning. Falkenberg Energi har jobbat på i flera månader. De höll på förra året med det här och bygga ut nätet här runt kanslistvägen och även mottagarstationerna inne i Falkenberg och hela vägen hit. Vi har byggt ett högspänningshus där vi tar emot all högspänning från olika håll. Vi har byggt transformatorer och ställverk på insidan av lokalerna. Och idag ska vi driftsätta det här. Det är en skön milstolpe för projekten. När vi får elen då vet vi att vi kan driftsätta allt annat. Men elen är nummer ett. Det är det viktigaste. Utan det så har vi inget datacenter. Och driftar vi. Ja, nu har vi fått racken på plats i serverhall nummer två. Det är ungefär 50 stycken blandat med tredelsrack och helrack. Det är inkapslat med tak, glastak och sen är det glasdörrar här fram och bakkant. Det är Enoch som levererar racken. Enoch är ju här även och monterar upp det här åt oss, vilket är riktigt skönt. Slippa montera alla hundratals skåp som ska in i den här serverhallen. Ja, ibland blir det inte riktigt som man har tänkt, va? Och då blir det så här. Jaja. Ja, här har vi ju släcket. Aj, tänd igen. Här är släckgasen för släcksystemet. Så att vi har ett separat rum där vi har alla de här tuberna och kontrollsystemen. Och så skickar vi ut den här gasen i det rum då, där det eventuellt då skulle börja brinna. Nu ska det ju inte börja brinna, men om vi skulle göra det, då tömmer vi alla de här tuberna i ett och samma rum. Det tar 10 sekunder, sen är det släckt. Ja, det var allt för den här gången. Glöm inte att följa Glesis Cloud i våra kanaler. Instagram, Facebook, YouTube. Vi finns där du vill att vi ska finnas. Nu ska jag ut och slänga på en sallad till. Vi hörs!